Hej och välkomna till en ny bana som heter Death Swap av Säffling. Och vi är med oss Affe och David här. Hej. Hacker, flyger, hacker. Hacker. Då, vad går det ut på? Så vi kommer att gå in i spelare 1 och 2 där då, jag och David börjar då. Och så kommer vi teleportera oss 2000 block ifrån varandra, mot varsitt håll. Och så ska vi försöka göra så att den andra dör när vi byter platsen. Mm. Så ja, ni kommer att typ se hur det går till. Där jag står kommer Jukka hamna och så kommer jag hamna på hans plats. Ja. Då, man får bygga lite traps. Så let's jump in! Och nu vet jag inte hur det här kommer gå. För det gick inte bra förra gången vi började. Då typ halvkraschade servern. I'm flying. Jukka är borta i alla fall. Vart är du då? Jag är kvar. Lol. Det är David också. Ah. Nej. Hey. Jag flyger. Jag flyger. Nu! Ja, nu landar jag. Jag med. Vi väntar lite. Ja. Kossorna och allting rör sig. Jag ska kolla servern bara. Kossor. Jävlar vad servern överladdar. Jag är osynlig i alla fall. Ja. Är du hos någon av oss, Affe? Hej. Jag testade att slå ner ett löv. Ska nu komma tillbaka. Jag slår ner ett dört. Oh, nu är jag hos någon. Jag är hos dig, okej. Ja, bra. Nu kör vi då. Och vi... Jag kan inte liksom säga att jag har gjort en falla. För då kommer David veta det. Jo, kan du. Och Affe, du säger inget heller. Nej, det är lugnt. Alltså lite smålag i början, men... Gå inte i vägen i alla fall. Nej, men... Ni borde egentligen se mig vart jag är, för jag har sådana här partiklar efter. Ja, men de är väldigt lätt att se. Ja. De är skitlätt att se. De är i vägen. Hur lång tid är det mellan varje svår? Minst 26 sekunder eller någonting. Det är random alltså. Kan vi byta nu eller? Varför vill du det? För jag vågar inte göra någonting. För då kommer det som jag sätter ut försvinna. Så fuck! Tack för kvart i David! Som jag sa! Jag fick alla fem fall med mina saker jag hade i crafting tablet. Och vilken fin väg ner till sten du gjort här till mig. Hade inte du någon sten eller då? Nej. Alltså, varför gjorde du ingenting eller? Oj. Vad är det när man dör som det är över eller? Japp, då är det den som dör förlorar. Nej! Jag råkar slå dig. Nej, det gjorde du inte. Okej, det gjorde jag på min. Tack för ett carved tablet. Du fick tillbaka det så det är lugnt. För hamnar du alltid hos Jukka? Ja. Dahl.
Nu blir det blir ju natt och sånt i det här också så man kan inte slappna av helt. Oj. Jag tror om det hade varit en till med så hade han hamnat med dig. Mm, tror jag också. Jag tog inte skada så lugnt. Fan. Oh, tack för allt cool. Alltså, du är typ ingenting. Du står säkert bara och väntar på att det ska swappa. Nej då, det är lugnt. Det gör jag inte. Gör du visst? Det gör han faktiskt inte. Men han gör inte mycket, kan jag säga. Nej, med tanke på att han stod över ravinen och väntade på oss. Jag stod och kollade efter kolet. Som jag tar nu, menar du? Ja. Men du går med kol så är det lugnt. Jag skulle precis gå och ta ut det ugnet. Nej! Fuck, tack! Kol! Tack för maten. En köttbite, det klarar jag mig utan. Tycker du såpa lite för ofta? Var inte en djävul som inte sätter ut tårtes nu för man ser knappt någonting i mörker på YouTube. Mm, jag vet. Hur fan ska du... Ja, just det, man är i resistance i början när man swappar. Mm. Det är ingen idé att försöka med det en gång till, Jukka. Varför inte? Sam. Profnet. Tack för köttet! Det var en köttbit. Jag vet. Jukka. Ja. Du höll på att gräva kol när vi swapade. Det märket som är när du slår, det är kvar för mig. Lol. På ett block som jag har tagit bort. Lol. Hur fan ska man upp den här ravinen, eller? Ja, du. Men! Varför vill du upp ur ravinen? Tror jag vill vara här nere, eller? Ja. Hey, wake up. Den jäveln, vem pokar mig? Ja, Piro såklart. Mm. Jag ska skriva till honom. Ja, gör det. Gör. Jävlar vad länge det var eller? Så kommer vi säkert swapa nu. Han ber om ursäkt. Pedo. Oh. Varför gräver du ner det, Jukka? Du vill ju inte ner. God damn it. Cool.
4 fuck. Takk for iron. En iron. Og så har du klettret opp. Ja. Varför vill du uppåt är min fråga? Ja du. Den här frågan tänker inte jag svara på. Nej. Fuck. Ja, oh, perfekt. Affe, legg av. Vad? Jag har inte gjort någonting. Ta av dig masken. Vad den du menar? Men vad fan! Åh! Det var lite väl kort tid, eller? Sluta klaga nu. Och så gå tillbaka, eller vart fan? David. Eller, vad? Fan, jag blir förvirrad nu. Jädra vad kraftigt, det var mitt förresten. Ja, det var det. Oj. Hur många ugnar har du gjort, David? Några stycken. Alltså, jag vet inte om jag har fått upp någonting. Ser du till din egna inventory? Jo, men alltså, det ser ut som att en massa grejer flög mot mig, men så försvann de. Jävlar, gjort en 2-3 ugnar kanske? Mm.
Hur visste jag det? Din jävel. Hahaha. Vad fan är jag? Hur fan gjorde du det eller? Varför är jag kvar? Borde inte jag teleportera till? Hur gjorde du det då? Vadå hur? Jag tog upp en... Ja men du kan ju inte bada till det direkt. Nej. Vadå då? Ja hur? Jag stod på kanten så och kollade neråt. Det är inte svårt. Vi bara står och crouchar precis i kanten. Jag vann! Ja, men... Men... jag vann. Var det Affe? Ja, det är gjort det. Man borde ju eller åka tillbaka hit när man dör. Eller ja, när någon vinner. Fuck you! Och så inget händer. Goddammit. Ah. Swap. Fuck yeah. Ja, men det blir då för det här och vi ses i nästa avsnitt. Så hej då. Wow.